Nu finns de fem första volymerna av Skilda världar på DVD. Är du okej? Vi kan träffas på ett villkor, att du förstår att du aldrig har någon plats mer i mitt liv. Jag känner mig mer säker än någonsin att han har tagit sitt liv. Utan testamente så har jag rätt till hälften av allt. Jag är homosexuell. Men det var inte jag som reste ifrån dig, det var du som övergav mig. Hej Stina. Succéserien Skilda världar, volym 1-5, nu på DVD.